Ra. Bra. Bra. Nej men Gustav. Ani kelihatan banget tuh pendek banget dia sama Kol. Ya. Wah, ada yang lagi promenad jalan-jalan sama antenya. Hey, Edi. Waduh. Hey, Edi. Mamanya nggak dilihat. Ding. Teman Call Mood Bianca. Tacksam för dig Roger för att du givit sån lycka till oss och till Annie. Och jag vill ta del av din fina familj här och allihopa. Så jag tänkte bara säga att jag är väldigt tacksam för att du finns här för oss. Tack så mycket. Jag älskar dig så mycket. Det var 10 år då, ja. Så, alla tal? Nej. Nej. Var är Ted? Ja. Var är Ted? Det finns mer. Mm. Det där flaskan där borta. Ja. Det var väldigt gott på ost och kex. Vad gör du Ted uppe? Ted! Kak berat kak, kasih Aldinus kak. Någonting som är intressant. Det är nya appetizernya. Då släpper hon och så tar hon det tredje istället. Älskling, kan du berätta vad det är för något igen? Ja, jag har glömt det. Men det var... Jo, det var... Jo... Nej, det var huvudrätten. Huvudrätten var pulsen. Ja, precis. Falsk sparris. Fatmans sparris eller vad det heter. Ja. Och... vad var det mer? Men jag väntar med dig. Jag doppar lite i den här såsen.
Så. Ja. Så gör man. Besoknya. Inger sa ett ord att det är tacksam. Tacksam för att få vara med. Säg så. Jo. På denna stora dag. Ja. Det är stor dag. Jag var äldre än vad hon var när jag fanns till världen. Var det några år sedan du kom till världen? Ja. Det är en egenskap, det är inte en låt. Att ha barnen sin i kvar är fantastiskt. Ja. Att ha barnen sin i kvar är fantastiskt. Ja. Vi är också, jag är också tacksam för att få ha lärt känna dig. En härlig karaktär. Minst när vi var i din lägenhet i Linköping första gången. Det kommer jag inte ihåg. Men då blev jag, kände jag en viss samhörighet, för då hade du Jan Gelos de här handdomdäckerna. Ja. Jag förstod att du gillar att läsa böcker, och jag tyckte mycket om det. Ja. Fast annars hade du någon sån här svår leksak eller sån här klurig grej. Ja, just det. Och sätta ihop, och det var också kul. Man ska komma upp. Det är fejjan som man måste komma upp. Och då förstod jag att du också är road, precis som jag, av saker som inte är helt enkla och lätta att förstå, utan du har en intelligent son, en trevlig son, ödmjuk, duktig. Jag ska inte vara så ödmjuk just nu då. Kluriga saker, det är därför jag har min fru. Ja. Ett ständigt klurande. Det är en viss smartness att skaffa en intelligent hustru också. Det var inte det jag sa. Jag älskar dig. Ja. Här finns mycket att säga, men att fylla 50 är ju, det är en liten... Man lär sig att gå så det är det inte en del i livet, och där får man hjälp. Och sen upp till 50 är lite uppfattat. Sen går det väldigt lätt ut för du blir lättare. Musklerna försvinner 2% varje år. Så det går bara lättare och lättare. Och roligare och roligare. Ja. Med det sagt så vill jag säga tack för att få vara här på det här stället. Jag hoppas att ni reser på allihopa och säger att ni älskar det. Skål. Alltså jag får det. Vad snällt. Robert, skål. Robert, skål. Jag är med på det. Tack för det. Skål. Jag kommer nu på. Ja, vi kan kramas istället för skålar. Det är bra. Yeah.